Kamera. Liten filmkamera. Ja, jag vet. Ja, gå på Jon, gå på Jon. Hoppa över Jonas. Ja, bra Jonas. Så ja, mycket bra Jonas. Sen ner med höften. Möt upp. Upp. Fortsätt jobba benen Jonas. Jobba benen hela tiden. Armen Jonas. Håll som en nål, kom igen. Jonas, blir det mot den? Mot den Jonas. Använd höften hela tiden. Bra Jonas. Fortsätt jobba med höft och ben. Ja då, fortsätt Gravin. Bra, bra. Ja. Upp igen. Bra. Nu är du avklädd snart. Nej. Fortsätt. Men Frank. Fortsätt på benen Jonas, fortsätt. Johan. Ja. Jobba till ett steg till. Så klättra upp med benen Jonas. Klättra upp med benen. Så ja, det är rätt. Fortsätt klättra upp med benen Jonas. Tryck ifrån hans höfter. Du går vrida ur Jonas. Ja men benen Jonas. Tryck bort den med benen. Så ja. Bra. Jonas. Bra jobbat. Fortsätt. Du har det. Bra Jonas. In med knät igen. Du kan fånga hans huvud Jonas. Ja. Near the bed. To the point, Johan. Bra Jonas. Ja, kom Dra ut den nu. Red mot han. Near the bed to get the point, Johan. Near the bed, my friend. Fortsätt. Bra Jonas. Vänd om Jonas. Jag sitter fast. Near the bed. Near the bed now. Get the point. Wait. Jag bara fortsätta benen Jonas. Fortsätta benen. Där ja. Fortsätt. Ja, det är bra. What? Jobba ur där nu. Bra jobbat Jonas. Rickard Dahlström och Anton Karén. Nu kan jag filma hans match. Lägg upp det. Jonas, tryck bort hans vänsterben med handen. Ja. Tryck in den. Bra. Och så klättrar vi upp. Ja, det är bra. Hämta. Den var lugnt nu.
Jobba upp med benen. Jobba upp med benen. Fortsätt jobba. Bra balans! Bra Dala! Tjena Billa. Vem som har poäng? Du, jag ringer upp dig snart. Det är match här. Jag ringer upp dig. Hej. Avslut! Jonas, nu går det på avslut. Skynda dig nu Jonas, kom igen. Skynda dig. Klättra upp. Bra. Mycket bra Jonas. Anton! Vinnare, Adam. Jag fick flytta på oss, då fick jag inte ha kvar. Riktigt bra. Riktigt bra Jonas. Det är inte slut. Mattias, inte Christian Larsson! Jag kör. Han försökte allt. Gå vid himlen, gå vid himsträck, gå vid himlen. Det är bra Dala. Gör inget. Nej, riktigt bra kört. Han var lite tyngre tror jag. Ja, absolut. Du var lite snäll där när du fick en fot och skulle vrida om och sen köpte hon in en triangel. Ja. Det gör inget, det är bara på sen.